nivellerare och hans affär är upphov till att allt så dystert är. En dag framför hans fönster dröjde jag och någon plötsligt sa goddag. Det var en glad ung man med solvargsgrin som var med följa med som är smaklådin. Han sökte något att sin västmö ge och var så snällt att jag gick med. När det är sol och får och man är 19 år är det så lite man förstår.